said that you didn't care, that you didn't miss me. But I felt different the first time you kissed me. I know you were, I know you were enough for me. You said that I didn't care, that I didn't want you, but you never thought that I would forget you. You thought you were, you thought you were enough for me. Josefin Nilsson återigen med en egen skriven låt. Om jag har räknat rätt. Det fanns ju 20 bra låtar i skrivbordslådan. Och vi har hört 3, då finns det 17 bra kvar. Ja. Vad säger juryn om det här, Shirley? Vill du börja? Alltså, du är så bra, Josefin. Jag är redan avslöjad, jag vet. Men alltså, du är en färdig artist. Du är skitbra, du är unik. Du skriver din egna musik och... Vi behöver såna som dig. Och du berör mig. Jag grät ju nästan liksom. Robin. Du sa, Josefin, du sa att du ville visa att du är en allsidig artist. Och därom råder inget som helst tvivel. Dessutom skriver du mycket bra låtar. Första gången som jag såg det så sa jag, och jag tror ta mig fan, det är enda gången jag har sagt att här har vi en tänkbar vinnare. Idag vet jag att jag har rätt. Du är redan en stor stjärna. Tack, Robin. Tobbe. Say that you want me, say that you need me. I wanna get out of my life. Det är en skitbra, det är en hit. Bakgrundssångare här. Jag vill ju ha den här. Kanske hellre dansare, kanske hellre dansare. Du, jag sjunger också väldigt dåligt. Jag vill ha den här låten på min Spotify, så fantastiskt bra. Jag skulle inte ha några problem alls med om du tog hem den här miljonen ikväll. Du är fantastisk. Jenny? Ja, alltså du är en verklig megastar och jag är så stolt över att det är vi som har vaskat fram dig här i Talang. Otroligt bra är du. Det är kriminellt om inget skivbolag ringer dig. Det är kriminellt. Tack, Jörgen. Tack, Jörgen. Applåder. Hörru, har du förstått nu, Josefin, att du är här i finalen och att du får alla de där fina omdömerna bara för att du är en bra artist och inte på grund av någonting annat? Har du fattat det nu? Jag kommer nog aldrig fatta det, men alltså jag får vara med om mitt livsresa. Att inte ha något med någonting annat att göra, det är bara för att du är duktig. Ja, jag hoppas att det är därför. Ja, det är klart det. Mål. Det är klart det. Josefin Nilsson!